Ah, acho que não. Vai chegar onde? Calma, viu, filho? Vai chegar onde? Vai chegar onde? Seu filho! Vai chegar onde? Vai chegar onde? Vai chegar onde? Bra, fint! Vai chegar onde? Vad ska god? Vad ska god? Gissa. Har du läckat lite? Vad ska god? Vad ska god? Bra, duktig du var. Vad ska god? Varsågod! Varsågod! Bra det! Duktig du är! Varsågod! Bra! Fint! Varsågod! Bra! Varsågod! Bra! Varsågod! Varsågod! Ja. Ja, varsågod! Ja. Varsågod! Ja, det var inte lätt, nej. Ja, det. Varsågod. Bra! Duktig kulig! Varsågod. Bra! Väldigt fint. Varsågod. Bra! Mycket fint. Kom, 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 kom. Varsågod. Bra. Varsågod. Varsågod. Bra. Bra. Varsågod. Varsågod. Bra.